Den här sessionen så ska vi då bygga lite saker rent konkret. Och det vi ska bygga, det är en liten övervakningskrets till era elmätare. Och det här är första gången vi gör det här och det är väldigt mycket personer här och vi är 6 stycken som ska hjälpa er. Så att, och vi ska klara det här på 50 minuter, så det är verkligen en utmaning. Men det blir spännande och intressant. Det här projektet handlar om att kolla på hur man kan göra det enklare att snabbt skapa prototyper av olika tjänster så att man kan utforska nya koncept och så, och speciellt då inom området smarta energitjänster. Och för er som, jag vet inte hur många av er som har tittat på elmätaren där hemma, men man har ju ett antal lysdioder här och de här lysdioderna, de blinkar ju varje gång elmätaren har registrerat att man använt en viss mängd energi då. Och genom att mäta de här blinkningarna då så kan man visualisera eller skapa grafer och sånt på sin elförbrukning och så. Så att framför er ligger det, vi ska se om jag hittar några här. Det ligger en liten fototransistor. Här har vi en påse med dem. De ser ut så här. Och de registrerar ljus. De kommer ni att koppla in via en sån här kabel. Och den här kabeln då kopplas till en liten dator som har wifi på sig så att den kan prata med internet då. Och så här ser den här lilla datorn ut då. Men för att kunna montera den här fototransistorn på elmätaren så kommer ni också behöva en sån här liten plastdetalj där man trycker in fotodioden och kan klicka fast själva kabeln. Dock är den lite skör den här, så var försiktig när ni trycker in den där. Man får pilla lite försiktigt. Och sen så finns det fastsatt här också en dubbelhäftande tejp. Och den här tejpen måste ni naturligtvis sätta mitt över och sen skära upp ett hål för fototransistorn där i mitten. Och tyvärr så har vi lite dåligt med skärutrustning, men här finns det en skärplatta i alla fall. Så det kommer bli lite köbildning här gissar jag. Ni kan ju göra så att om några börjar med liksom att montera dioden så kan några gå och skära på en gång så kanske vi kan undvika. Och där är någon som har fått en, ja du har fått en färdigskuren här, vi har någon. Nej, du kan ju snygga till kanterna lite grann. Det, Marius här har suttit och gjort några färdiga här för att undvika den värsta köbildningen här. Så, och det är väl den enkla delen, att förbereda hårdvaran då. Nästa del handlar om att programmera upp de här chippen med programmet då, som ska prata med en server. Och det här programmet då, det finns tillgängligt på de här USB-stickorna. Och vi hade faktiskt tänkt att ni skulle få testa att programmera dem. Om det är så att många av er har inte med sig en dator gissar vi här. Om det är så att det är så, eller att ni liksom känner att det här var lite grann att vatten över huvudet för mig, så kan ni också komma med de här modulerna till oss, till våra datorer, så kan vi snabbt installera de grejerna som ska vara där. Det är ju så att man måste veta vilket wifi-nät man ska koppla upp dem på. Här finns det ju ett som heter Internetdagarna 2016 som man kan använda, som inte är något lösenord. Då lämnar man bara tomt i lösenordsfältet, för det är också en fil som man laddar upp till en dag med de här. Men om ni vet vad ni har hemma så är det ju någonting ni kan programmera upp, eller som ni gör det när ni kommer hem då. Det får ni se. Sen en liten detalj också, man kan behöva kalibrera de här. Vad har vi motstånd då? Okay. Det finns små motstånd också som man kan behöva koppla parallellt med den här fototransistorn för att öka känsligheten i de här. Så att de känner av även svaga lysdioder och deras blinkningar. Men vi kan ta det lite senare. Så vi kan köra igång helt enkelt. Och det finns utskriven här, ni som har mer dator så finns det också en hemsida man kan gå in på där den här instruktionerna finns. Och den hemsidan ska vi se. Räck upp handen bara sen när ni kör fast så springer vi runt. Här har ni hemsidan op-em.se/emm-intro.
Och eftersom det här är ett livesänt event också med kameror här, så kan det hända att det var någon som springer omkring här och frågar lite frågor till er också. Säger jag hej. Hej, jag heter Bo Dahlbom och jag modererar några av seminarierna här idag, bland annat debatten eller samtalet som vi ska ha efter det här hackathonet. Och nu tänkte jag gå runt lite här. Det är ju liksom helt otroligt. Här sitter ju, det är fullständigt fullsatt. Och alla sitter och fipplar med små trådar och annat. Så jag tänkte prata lite med en del av er här. Vad heter du till exempel? Rickard heter jag. Rickard, har du gjort sånt här förut? Det har jag nog gjort, men det är svårt för det. Men alltså det, likväl. Det ser ju ganska enkelt. Du behöver inte, absolut, om man hittar allting och vad det ska vara. Du ska det finns en liten manual. Precis, den där ska ju in någonstans här då. Just det, den ska... Det är bara att... Hitta rätt ställe. Ja, jag kan hitta rätt ställe, men du kan ju chansa på det annars då. 2, 4, 6 till höger. 5. Jag tror att den sitter, jag tror att den ska sitta en bit till höger, va? Eller? Ja, men bra. Så. 2, ja, där har du. 6, 7, ja. 2, 3, 4. Ja, nu sitter den där. Nu sitter den där. Ja, men helt sant. Jag kollar det, ja. Men du har inget, du är bara åskådare och support. Ja, visst. Jag supporterar min kamrat här till vänster. Vad heter du? Tommy heter jag. Tommy, gör du sånt där till vardags? Nej, det gör jag verkligen inte. Ja, du, när jag gick i skolan, då höll man inte på med sånt här. Det gör man inte nu heller, tror jag. Jo då, de börjar igen. Ja, det är man inte håller på med, tyvärr. Tyvärr, alltså. Det är lite grann kanske de gör. En del framåt skolor. Ja, men det ska vara ett hål under det. Ja, du har det. Ja, men riva upp det så kan du säga att det finns ett... Men alltså, tejpen... Nej, nu har det där. Tejpen ska du ha för att tejpa fast den på elmätaren. Ja, precis. Det kan du inte göra nu. Jo, men du... Den är ju vänd tvärtom, va? Måste det vara. Det ska vara som att tejpa fast den på elmätaren. Exakt, så den... Så den ska in den vägen. Okej. Om nu det är en kamera... Är det? Det här är väl... Den ska ju blippa varje gång. Man ska upptäcka varje gång den blippar den, i mätaren. Ja, exakt. Ja. Det var det som så det där är en kamera alltså? Nej, det är en ljusmätare. Det är en ljusmätare. Ja, ljusmätare. Ja, men precis, det är väl en kamera? Ja. Okej, ja. Okay, ja. Ja. Jag måste gå bort och låna verktyg så jag får ett hål i det. Det är inget hål i det. Okej. Ja.
Jag går vidare här lite. Så vi ser om... Oj, klipper du med en vanlig sax? Förlåt? Ja, klipper du med en vanlig sax? Vad heter du? Om man vågar det. Spelar du in mig nu? Ja, när du går ut över hela världen. Vet ja, du, jag gör det. Bara någon som kan svenska som... vad heter du? Men var spelar jag sig in någonstans? Nej, det är spelisens, det är webbsens. Allting, det är ju internetdagarna. Nej, det är du inte. Jag bara ditt vackra hår bakifrån. Jaha. Var det det som lockade ditt uppmärksamhet? Ja. Nej, men jag tyckte att det låg en sax här. Och då tänker jag att... Ja, då är det rätt att använda den. Ja. Men det är förnamn i alla fall. Ja, visst. Här. Karin. Ja. Gör du sånt här till vardags? Nej, det gör jag inte. Det gör jag inte. Ja, möjligtvis med barnen. Ja, okej. Okay. Ja, gör du sånt? I arbetslivet. Men det vore väl bra om du gjorde med barnen sånt här? Ja, absolut. Och den där roboten där uppe tycker jag. Skulle vara något för barnen. Men den kan inte sticka ut. Nej, där vet, va? För den ska ju klistras på. Så att men det... alltså om jag klipper den ännu mer så... Så går det inte. Nej, då får jag ju inte in den i den här. Jag vet inte hur det är tänkt. Jag förstår inte riktigt heller. Anton, så hur kan man... Är inte den för lång den här ljusmätaren? Ska den sitta så här? Nu är verkligen experterna på plats här också. Alla bygger. Tjena Joakim. Jag missade ditt prat där på måndag. Det var himla synd, för jag hade velat höra det. Jag kan köra en repris för dig någon dag. Ja, får du göra. Får du göra. Jag får komma förbi. Ja. Kommer det någon folk? Det kommer inte mycket folk, va, på de måndagarna? Eller? Det var nog 40 i alla fall. Okej, okay. Var det rekord ganska... tror jag. Ja. Ja. Det var bra. Och mycket frågor dessutom. Ja, jag hade som sagt velat höra det. Nu minns jag inte vad som någonting hände som gjorde att... Jo! Jag får komma förbi SUS. Jag var ju tvungen att gå till tandläkaren och dra ut en tand, just det. Ja, ja, du får komma förbi SUS någon gång. Ja. Ni har ju lite frukostseminarium. Ja, det har vi. Får klämma in det där någon gång. Ja, det är bra. Ett frukostseminarium om detta. Det ska ju köra samma grej. Ja, men det är perfekt. Det är perfekt. Nu är det kö till avbitaren, eller? Tänk att det kan vara en trång resurs i vårt samhälle. Han står ju med en avbitare där. Men inte den. Nej, du vill klippa ur den där. Det där är ju inte lätt alltså. Skära ett hål. Det går inte. Ja, jag går runt där. Frustrerade hackare. Så där ja. Jag skulle säga om hon har något program här framme. Benen eller? Ja, bocka av dem. Bocka av dem, okej. Inte bäst med rätt längd. Ja, inte best practice, men det blir något. Men det där ser ju fint ut. Nej. Jo, det är det fel? Nej, det är nog bra. Det ser bra ut, ja. Jag tror det. Ja. Jättebra. Hur går det för dig då? Alltså jag går runt och intervjuar folk här. Har du gjort sånt här förut? Ja, det har jag gjort förut. Joakim Lindborg heter jag. Okej. Men vad sitter du och gör nu? Kollar din mail eller? Nej, nu har vi tittat här på att installera själva drivers till den här serieportskommunikationen. Ah, ja, så okay. Vi kan börja prata med kortet. Alltså jag borde... Jag hittade instruktionen och då inser vi att det var lite jobbigt att skriva in instruktionsadressen. Så då tänkte jag att vi tar den från USB-stickan istället. Så där är vi just nu. Okej, okay. Och det där var en USB-sticka som... De har förberett här. Mycket bra. Ligger den på varje bord då, eller nej? Jag ser. Hur går det? Jag bara begrepp vad jag ska göra. men du ska bara stoppa in den där, va? Alltså, så eller? Så. Ja, men har den inte någon... Vad är det som sitter där? Ska den sitta där? Ja. Ett litet motstånd där alltså? Eller vad det nu är? Vad är, ja. Det? Är det ett motstånd? Men du bara tittar på henne där, för hon kan. Du böjer ner hela skiten där. Ja, lampan. Bara lampan? Mm. Så. Det godkänns. Västerås stad. Jag trodde du var sån assistent. Nej, som liksom, nej. Jag är bara nyfiken. Hjälplärare. Du var så.
Sånt här kan ni dela ut till alla medborgarna i Västerås stad, så kan de få sitta hemma och bygga sånt här. Eller till våra fastigheter kanske. Ja, fast jag tänker mig mer detta som något sånt liksom kvällsnöje, alltså, som kunde vara istället för bingo eller liknande. Det gäller att sätta den på rätt ställe där nu, va? Jaha, det ser ut som den sitter mitt i någonstans där. Ja, det är 6 stycken på, till höger om den. 3, där har du 7. Så där. Ja, så tror jag är rätt. I alla fall stämmer det med den bilden. 6, 7 är det där och 3, 6 där. Jag vet inte. Låter du detta gå ut alltihopa? Ja, vi låter det gå ut då. Du kan väl klippa det eller när det, om det är ointressant. Du har redan kommit till programmeringsfasen alltså. Ja, det går ut skogen för mig, Bosse. Okay. Jag har min dator är stängd. Jag får inte installera en massa härliga programvaror. Jobbdatorer, du vet. Ändå är du på internetdagarna. Det är ju liksom måttet är ett öppet internet. Det är själva idén. Du får säga vad du heter. Jag heter Anna Kelly. Jag jobbar som konsult. Ja. Men inte med energi. Ska vi se om det händer något här. Men du har ju redan byggt ihop alltihop alltså. Ja, jag hade lite stöd. Men det är ju liksom... Det är sånt som kineser är väldigt duktiga på att sätta ihop såna där. Det här ska bli spännande när jag kommer hem, för det är då som är moment of truth. Jag ska få allt att funka på datorn, ska få den här dioden att funka rätt ner i källaren med alla spindlar och så. Men mina barn och min man kommer bli mycket impad om jag löser det här. Men alltså, sa han någonting om vad man kunde göra med den sen när man kommer hem? Alltså, kan den göra någonting? Kan jag få ut grafer av allting? Ja visst, du ser på... Kan jag få ut grafer av allting? Alltså på webben. Okej. Kan jag se på natten till exempel när tonårsdottern ligger vaken hela natten och med sin iPad. Kan jag förklätta för hur mycket ström hon faktiskt spenderar. Okej. Bra argument för att få dem att lägga sig kanske. Ja. iPaden går ju på batteri. Hon laddar den bara på dagen så att det. Men hon har väl kanske en lampa tänd, men det har hon väl inte. Ja, problemet är att det är inte så mycket som drar. Det är om hon går upp och tvättar på nätterna utan att berätta det. Eller kör spisen. Jag tror inte att vi har kommit i den. Nej. Har du gett upp? Nej. Men du har inte fått ihop den där, eller kan man inte... Jag försöker få installerat på min maskin. Okej, ja. Det är många som har problem med det alltså. Det framgår inte riktigt. Det är så att man gör på där och sätter in lysaren rakt in så och böjer ner den. Aha. Ah. Den så här, sen sitter ut där. Och sen så sätter man den mot lysaren så. Men är de för korta då? För den sticker ju inte ut. Skulle den varit längre ut? Nej, den ska inte sticka ut. Den ska bara, om man lossar den lite grann. Så. Jag ser hålet där. Då sitter han motstånd i vägen nu. Men om man tar lite längre in där, sitter i kanten där. Sen pressar man hela ytan mot den som blinkar. Ja. Men nu är den förstörd då alltså. Du klippte för mycket. Det är så spill. Det är mycket spill i industrin. Och jag som har kollat här. Ja, du har ju då. Kan man inte trycka till där bara lite? Det här motståndet. Där man kan böja motståndet ner mot den här lite grann. Böja ner så den ligger mot. Ja, då går den inte in i hålet va? Där har man lite. Men jag fick till min. Var hittar ni motståndet någonstans? Det går runt. Motståndet går runt. Ja. Det finns en sån här radda motstånd. Det står inte där, men så är det. Okej. Okay. Hur det kan gå eller? Man kan försöka dra ut lysen lite grann. Så. Då är ni bra så. Är det bra så? Sen
Ja, det ser bra ut tycker jag. Fast den ska, går det att få den att sitta fast eller? Tanken är att man ska vika 90 grader så man får fast den här kontakten i spåret här. Så att man har... Ah, tanken är att man ska vika... Ah, jag fattar. Det går inte där va? Har du något bekymmer? Jag vill ha en S6. Det får du. Klipp inte för kort bara. Alltså ja, den där ja. Kan du prata medan du hjälper honom där? Ja. Knappt. Tänkte jag skulle prata med Niklas här, ja. Man kan få dra ut liksom lite till. Jag tycker du ska gå fram till dem där och be att få en ny. Det kan man göra också. Ja. En ny sån där, ja, ny lampa, ja, vad det nu är. Lampa, ja. Titta, du har en hel påse där. Ja. Så man låter den se ut lite längre. Kommer den. Motståndet kan du använda igen va? Ja. Kan man klippa med den? Det kan. Med en sax. Ja, jo, ja. Jag blev förskräckt när jag såg det första gången här, men det är en sax. Det ligger saxar här och var alltså. Ja, och jag har ju ingen dator. Nej, så man kan ta på sig representation där. Så man kan gå till. Ska jag ha den här med? Nu får du ställa dig i kön där borta. Okej, då går jag och ställer mig i kö. Ja. Hörrni, jag borde ställa mig i kö, för jag är nära nu. Men du Niklas, får jag störa dig bara lite? Eller? Ja, de behöver hjälp. Okej, gå och hjälp dem. Det är bättre. Liksom så kan man komma åt den på den här eller, sidan. Eller du, jag vet ju. Ja. Och det står ju när man... Står det där med i pappret? Ja, fast den här får du ju från när du pratar med den. Ja, just det. Jag tycker att den här, men det den här grejen. Har det gått? Jag vet inte. Det ser bra ut. Jag ska ställa mig, du tycker det. Ja. Vi är som nära. Nu ska du stoppa in den i en dator och så få den programmerad. Det kändes inte som att jag fick i den här. Nej, jag ska ligga åt rätt håll bara. Jo, men den är åt rätt håll. Men då är det bara att trycka hårt. Men jag vågar inte. Jo. Ja, det är... Mod. Digitalt ledarskap. Det viktigaste är mod. Tryck det bara. Det fick vi höra på morgonen här. Detta är ju någonting att ta ut i jordbruket. Du förstår du. Eller jag. Det... Vänta, vad för något? Ja, alltså, det här är en liten ljuskänslig... Den är ljus, alltså det är en ljuskänslig grej det här. Absolut, ja. Och det måste vara massa ställen där man vill mäta hur ljus det är. Liksom. Hur mycket lyser solen eller hur mycket... Hur mycket lyser över grödorna. Ja, exakt. Det borde vara intressant att veta. Det är en intressant aspekt är att man gör det med så billiga komponenter. Exakt. Det här kostar ingenting, vet du. Det är det som är jobbigt att få ihop det i och för sig. Det är inte så svårt egentligen. Det är bara att folk har gjort det förut. Ja, nej. Det är ju kes i huvudet. Men sätter du in någon som har pluggat på Chalmers liksom? Jo, det är teknik. Rätt. De gör det på fem minuter. Ja, det är rätt. Det är rätt. Så att, Men det som du pratade om i morse, med hur länge har ni hållit på? Alltså det här, vad heter det? Luda Farm. Betyder Luda, är det du det eller? Ludvig och Daniel, två grundare. Ja, okej. Han var inte här, Ludvig. Nej, han är hemma och jobbar. Men vi har hållit på i 12 år, men det här senaste. Ja. Med att vi har insett att vi ska inte bara kränga kameror som vi importerar från Kina. Nej. Vi kan verkligen bli... på en mer innovativ approach där vi löser problem medan bara sälja färdiga kameralösningar. Det är sen så 2 år. Okay.
Men de här kameralösningarna, vad använder man dem till då oftast? Kavlingsboxen, mjölkroboten, backning med stora maskiner. Så vi har tagit fram paketerade kameravakningspaket som är väldigt paketerade för riktiga områden. Ja. Så cowcam för att övriga kossorna. Ja, ja. Tractorcam när du backar med din traktor. Ja. Farmcam, ofta övervaka dieseltankar. Jag alla som har, och det har ni sålt då runt om i Sverige? Nej, Europa. 80% export. I den här och hållaren och kopplat den till kretsen. Hur många är klara med den biten? Jag ska se vad de händer här. Ändå en övervägande andel. Är det, hur många har kommit igång med att programmera själva kretsen? Det var inte så många. Det var en har fått sin programmerad i alla fall, det vet jag. Så vi har en där i alla fall. Men vi har ju 25 minuter på oss, så vi får se hur många som kommer i mål här. Men nu har du blivit du packar ner din dator. Ja, den funkar inte. Nej. Allt annat funkar det. Jag fick jättemycket hjälp. Men är detta programmet alltså? Det beror på vad du vill säga med programmet. Det här är en miljö där man kan utveckla. Okej. Nu så ska vi få kommunikationen att ta sig härifrån och in i det här programmet. Och just nu säger den att nej, det gick inte. Men det är alldeles strax. Där. Börjar du om med Virtual Machine? Eller? Ja, den är ju igång. Den är igång, ja. Sen det är ju den här Connect USB device. Jag känner faktiskt inte till den här sajten överhuvudtaget. Det är ett projekt som vi kör för Energimyndigheten där vi vill bygga en helt öppen plattform. Om man inte blir klar här, kan man ta med sig det hem och göra det färdigt hemma? Yes. Det kan man. Om man har en dator. Ja, om man har en dator. Ja. Det är så tanken. Ja. Men då behöver man komma in på den där sajten. Ja. Okej. Motståndare, ja. De är ju för att göra ljuskänsligare. Man kan klara sig utan den, men det är bra att ha med en. Ta med en ifall du upptäcker. De är på väg någonstans runt i en liten plastpåse. Hundratals prylar under en tvätt. De är nästan här. Motstånden har säkert landat någonstans alldeles i närheten. Där borta tror jag. Det känns som det hela tiden är någonting nytt fram. Nej, fortsätt du. Nej, mitt framför. Så egentligen så känns det att jag har en drös Nexa-pryl. Vad ska man då börja? Det känns som att man skulle kunna klara flera protokoll och kunna bygga på. Det känns så är det ju. Det är ingen, precis. Och det är Z-Wave. Jag tror den ligger väl mest utrotningshotad just nu av alla de andra. Zigbee Alliance jobbar ju vidare och försöker liksom slå ihop. De lägger sitt lager över Thread nu till exempel. Och gör en massa. Är det så? Niklas, du får hjälpa till lite. Gå ner då. Men alltså det går ju, man kan göra färdigt det hemma. Det här var avancerat. Så ska det vara, det ser bra ut. Jag tror att vi tackar för oss, va? Det räcker så här. Så det var himla trevligt och så, men och det är någonting ni alla kan göra hemma. Men man måste ju ha den där sajten. Annars går det inte. Och så de här prylarna. Tack så mycket, Bosse. Ja.